I den här korta videon så kommer vi gå igenom hur vi går från data som vi har hämtat från Facebook till Voyant Tools. Och det som vi är intresserade av i det här fallet är att titta på själva innehållet i vad som har postats på den här Facebook-sidan. Och vi har ungefär 1000 Facebook-poster som vi ska analysera, och det första vi gör är att markera allt här och kopiera det. Sen tar vi en vanlig texteditor av något slag för att bara spara ner det här som en vanlig textfil. Och så sparar vi det. Det som är viktigt här är att kolla att allting kommer med, så att den sista delen i det här dokumentet ser ut så här. Jag vill inte ha några presenter. Och då kan vi titta här i vår datamängd och så kan vi scrolla hela vägen ner. Och här ser vi, det är 940 poster. Jag vill inte ha några presenter, står det här. På så sätt så vet vi att all text har kommit med. Det här dokumentet sparar vi och sedan så går vi till Voyant Tools. I Voyant Tool så kan vi ladda upp hela den här texten, och det som är fördelen här är att 1000 olika Facebook-meddelanden är väldigt svåra att analysera så som de är. Det här är en väldigt stor mängd text och det skulle vara väldigt tidskrävande att läsa igenom alltihopa. Så istället så kan vi ta och ladda upp det här i Voyant Tools, och egentligen inte istället för, utan som ett komplement till en närläsning eller en detaljerad granskning, så kan vi använda oss av Voyant Tools för att navigera i det här materialet. Och jag har sparat den här som testar och jag laddar upp den till Voyant Tools. Så hela poängen med att använda den här typen av visualiseringar och den här typen av verktyg är egentligen bara för att kunna hitta olika typer av mönster i texter som kan vara intressanta. Och det första vi gör återigen är att ställa in att svenska ska vara det språket som vi använder oss av. Om vi inte gör detta så får vi en massa konstiga artefakter och en massa konstiga ord som bara är grammatiskt meningsfulla snarare än betydelsebärande. Så när vi gjort detta så ser vi här att bokmässan är givetvis det största begreppet som används, eftersom det är en Facebook-sida som handlar om just om bokmässan. Vi kan zooma lite in och ut ur detta och så kan vi se att olika typer av ord här är mer eller mindre vanliga. Författaren, årets, HTTP, det är givetvis bara en artefakt av att det finns en massa länkar. Svenska, bok, Göteborg och så vidare. Och sen så kan vi gå in och vi kan zooma in och titta på just hur ett visst begrepp används, till exempel årets. Och om vi gör det så ser vi så att säga ordkontexten av ordet årets. Och vi får gå lite fram och tillbaka här för att få med så mycket som möjligt. Och här ser vi att det här ordet används i en viss kontext. Till exempel HBTQ-perspektiv på bibliotek, årets, återkommer genom alla program på årets bokmässa och så vidare. Här får vi en uppfattning om vad det är som är aktuellt på bokmässan enligt deras Facebook-sida.